Hej allihopa och välkommen till Fortnite. Och ni har nog säkert sett att att det är många som spelar Fortnite och springer och skjuter och pangpangar. Men det som vi kan säga är att om för att bli en bra spelare så måste man tänka, måste man vara bra. Men i alla fall går vi vidare till det här spelet. Det sättet som jag gör när jag spelar Fortnite brukar oftast vara att jag skådespelar hemlig. Faktiskt som en typ hemlig spion eller någonting. Eller inte spion kanske, men kan säga hemlig militär. För att undvika faror. För att jag ska undvika faror så låtsas jag som jag är en spion eller agent eller något. En som alltid klarar man inte av att vara hemlig. Ibland kanske det kommer fara bakom ett bakhåll och skjuter. Och så till slut så kan man skjuta hur mycket man vill. Man måste skjuta det sagt i siktet innanför spelarna. Och typ att spela Fortnite kan vara lite svårt, men man lär sig. Typ när jag spelar Fortnite brukar jag oftast typ göra någonting särskilt. Brukar jag typ när jag spelar Fortnite så brukar jag alltid ta och ha lite skydd och gömma och ta och gömma mig ganska mycket och ta skydd för att det brukar göra att det går bättre för mig att att överleva längre då. Men det tror på vad man har för spelteknik. Vissa kanske är födda för att vara bra på att spela Fortnite. Vissa spelar varför det är så kul. Ja, jag spelar varför jag tycker det är kul. Många springer och skjuter och sånt. Och det går bra för mig också. Men jag är oftast det som är enklast för min spelteknik är att vara en sån som håller på och springer kring och försöker akta sig för faror och skjuter när det behövs. Jag går och skjuter när det kommer någon som skjuter bakomfrån eller framifrån, så skjuter jag för att försvara. Samma som den andra försöker försvara sig. Som där kommer en fiende just nu som jag försöker döda, det där. Så det. Jag försvarar mig. Det är typ kanske många märkte jag och så mina därav det lät. Som jag säger, det kan komma lite spelare från ingenstans. För min spelteknik, den är typ på det sättet på Fortnite-tekniken, alltså det är att jag spelar typ så. Ibland spelar jag så att jag springer och skjuter andra, ibland kanske så, det beror på om jag möter på en fiende. Men jag skjuter, möter inte ofta på spelfienden, kanske någon gång ibland. Men det är oftast det viktigaste att man försöker undvika faror. Men det är vad jag tycker är viktigt. Vad andra tycker vet jag inte. Varför jag har svårt att höra vad andra säger. Varför det grund av engelskan. Jag är lite svensk om mig mest. Så brukar jag ta bara något vapen och så. För att det är en del. Jag brukar ha vilka vapen som helst när jag spelar Fortnite. Men utom det är ett vapen som jag inte använder. Och eller kanske flera stycken, eller lite osäker hur många pistoler det finns. Jag använder inte pistoler på Fortnite, jag använder de största vapnen. Eller största eller störst, men i alla fall en sånt vapen, typ sådana vapen som jag har just nu. Oftast använder jag gevär eller någonting som kan skjuta väldigt snabbt. Och det var mina bästa vapen, och sen brukar jag någon gång ibland använda sånt här som heter gips eller någonting sånt som kan göra att jag får mera liv om det skulle behövas.
Och så bygger jag oftast massor av försvar så jag kan typ ställa mig och gömma mig hemlig och vänta på faror. Och typ som jag ska ställa, jag byggde upp här för att jag ska ställa mig här uppe och gömma mig för faran och sen gå till attack när det kommer en som dyker fram. Ja, det är typ ett sätt som man kan göra på typ spelteknik. Det här står jag oftast på Fortnite, alltså. Jag kör på sådana här på det här spelsättet. Det är typ om vilka faror i alla fall. Att kunna att det som jag brukar ha lite noll koll på faktiskt, det är vilka knappar som man klickar på för att få taket. Du vet, ni ser fyra knappar där, eller fem eller sex eller vad det är. Till för att klicka om man ska få skärmen bort, eller inte ta bort skärmen, då ser man inget. Jag menar, du vet, det där bygget ser du där just nu. Att bygga platt golv eller tak, så här, bygga platt. Att ta en platt fyrkant, du vet, blir platt som golvet. Att ta att det ska bli åt det hållet, osäker. Och det är för att fixa tak och fixa väggar, jag är lite osäker på de knapparna. Man använder R1, L1 och så och så för att kunna få bygget. Men jag vet inte om jag berättar bygget nu på ett otydligt sätt, vet jag inte. Jag hoppas ni bara förstår, men jag är lite osäker på hur jag berättar det. Det är nog säkert inte så viktigt. Som det här, att jag ska hitta bra med vapen för att kunna klara av det här, och det här vapen är det viktigaste. Se jag så. Jag har någonting som jag faktiskt är lite, jag har bra koll på det mesta av Fortnite. Det är bara de där konstiga grejerna som jag, alla knappar har jag koll på, men det är bara det bygget som jag lite har koll på. På bygget har jag nog koll på, men annars har jag koll på allting. Och sen så när man ska hålla på med ett, så som jag tänker nu är att jag kan typ, ser du som jag håller på just nu, jag håller på, ser du, fixa lite byggning, försöker just nu fixa det där, men det går inte så bra tydligen för mig just nu, men det kommer ändå, strunt i det, vi tar vänta på föran som jag sa. Och sen brukar jag sticka därifrån innan tiden går ut, innan vinden kommer, kan man säga. Innan vinden kommer. Så jag slipper fastna in i vinden. Och då, som har hänt vissa gånger ibland i alla fall. När jag missar tiden. Och som ni ser har jag inte så lång väg till den runda ringen. Om jag skulle ha bråttom så kommer jag in där direkt. Oh, där är någon som skjuter just nu, det måste jag säga. Verkar som den visste vad jag var, eller så. Eller så gissar den bara. Fan, var är den där spelaren någonstans? Kan någon se honom?
Ingen spelare här i närheten, de måste ha dragit den där skitungen. Ja, fortsätter. Vi får se här om vi kan möta på några fienden. Det brukar hända ibland ändå, man försöker kanske vara lite hemlig. Jag kan säga att jag försöker vara en hemlig spion, spy kanske som det heter på engelska. Försöker vara en hemlig Fortnite-spion. Kanske finns inga spioner på Fortnite, men jag låtsas att vara spion. Spion, en krigsspion kanske man ska säga när man slåss hela tiden. Och därför jag säger spion menar jag att därför att jag typ tar skydd ganska mycket och gömmer mig för att alla fienden ska springa mot faran. Du vet, att jag gömmer mig blir som en fälla för spelarna. Är att när jag gömmer mig eller tar skydd eller vad som känns bäst att säga. Att man gömmer sig någonstans i ett hus eller någonting och sen vänta tills det kommer en spelare, och när en spelare kommer in då skjuter man. Då blir det typ som en överraskning för spelarna att överraska spelarna en död. Att de får en överraskning. Nu ska du dö, och så dör den. Typ du vet att man går i typ att spelaren springer mot, när spelaren springer mot mig så springer den emot faran. Och då så länge den inte vet om att det är fara där. Sen när den slår sönder väggen och sen då skjuter jag, då verkar jag, åh nej, jag sprang mot faran. Eller så kanske de tänker, oj ja, fara. Man kan aldrig veta vad andra tänker, men jag tänker i alla fall så att det kan vara smart om man gör så. Ja, och alla kan väl så som ni kan kanske se här att jag har den här, ser du att just det, ja, på Fortnite brukar man köra 4 eller 3 eller 5 eller något, det vanligaste, men jag kör just nu jag kör i de här videorna, kör jag just nu idag. Hur var det nu igen? Just det. 2 mot 100. Två stycken. Jag och han. Han som är just nu död i alla fall. Han och jag kör bara. Så det blir 2 mot 100 spelare. 100 fiender. Alltså. Det brukar oftast vara 100. Men annars fall. Vi får så hoppas på att det går bra för våra strider. Så inte de blir utkickade från våra världar. Och att de åker till planeten Mars eller något. Nej, jag skojar. Men vi får se här om vi kan få någon fiende som kan springa in här, snälla. Snälla, är det någon fiende som kan komma till mig? Skitskroppar. Men annars har jag bra sikte här uppifrån att jag kan skjuta längst ner och neråt när de kommer där nere, för kan jag skjuta direkt. Shit. Tiden börjar gå ut. Det är bäst vi skyndar oss på lite grann här, tror jag. Eller behöver vi skynda oss? Nej, vi ska inte det. Nej, nu är jag lite osäker om vi ska gå eller inte. Jag går när jag känner mig fel.
Nu är vinden framme. Just det, vinden är framme kom jag på. Om ni undrar varför jag sa två gånger så var det varför jag kom på det att jag såg det. Ja, men vi behövde inte skynda oss. Vi var inne i ringen. Jag såg ju inte det knappt på kartan. Kom igen, nu måste du vakna upp här lite grann. Hoppas på att vi vinner bara. Nu tycker jag hör någonting. Fara. Så kom sig fara. Så ska jag gå till attack. Sprider bomber här. Jag tror inte vi är säkra här. Vi får chansa på vårt liv. Chansa på om vi överlever här. Överlever. Äntligen. Vad mycket sånt att du förtjänar. Vad det ändå ger för någonting som kommer upp. I alla fall ser det ut som några som något pris som jag vet inte om det är ett pris. Om det är något pris så är det ändå något bra. Oh shit, vi skulle ha varit ute nu för tiden. Skynda dig. No. Jag dog tack gjord av förbaskade vinden. Jag får hoppas på att det går bra nästa.
Jag hoppar ut när min andra friend har hoppat ut. Så. Där ser du, han hoppade ur så jag hoppade ur. Det är typ nästan som man härmar, men härmar i lite längre tid. Eller inte härmar i längre tid. Vi får hoppas på att vi klarar oss bra. Jag tycker den här musiken låter häftig. Vapen här. Att vi landar här i närheten. För det är ju fara här. Det var någon fin här i närheten. Eller han kanske är död om den andra spelaren. Vem vet. Oh! Det sprängs här. Fara! Såja. Smaka på medellaget. Lite mera liv kanske. Sådär ja. Någonting som flyter i vattnet. Äh. Oh, vi flyger! Flyger som en fisk! Hoppar! Hoppar! Och nu är jag på landet. Jag tycker jag hör en kista här någonstans. En kista! Vi hamnar mitt i fara. Fara! Mr. Fara. Får se här nu. Undrar om vi ska bygga skydd. Vi sätter igång och bygger skydd snart. En liten dörr.
fönster. Verkar inte som det kommer några. Lite fönster där kanske också. Kan man göra så det fönstret är en svår? Skit, vi får en sådär. Oj, nu ser jag. Det verkar som vinden har tagit sig dit, utan jag inte tänkte på det. Om de andra har gått. Vi går så länge som vi kan.
andra måste väl ha gått. Vad tror ni? Hinner vi fram? Vem tror ni vinner? Jag eller vinden? Det verkar som jag vinner. Och vinden förlorar. Oh, nära ögat. Oh. Där. Oh, nej, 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 jag dör. Oh. Är det Hawaii här eller? Ja, okej, nu reser vi bort från Hawaii. Som bara som ett skämt. Där kommer han i mitt lag alltså. Farandes. Nej, min handkontroll också. Min handkontroll har dåligt med batteri. Måste ta skydd innan dess. Så jag kan stoppa i laddaren. Hoppas att vi är skyddade här. Hoppas att laddaren sitter i. Varför jag fick låna av min morsa faktiskt en laddare som hade dubbelt så dålig batteri. Nej, hade så dålig kraft att ladda safta. Och sen till och med var laddaren också glapp. Så den hoppar ur och dålig manet på den. Så jag hoppas att den inte hoppar ur mitt i marschen. För om den gör det så blir jag sur på laddaren. Jag skulle inte lägga den här. Jag skulle ju hålla på att hamra för fan.
Vad? Ett skott? Kommer den härifrån eller? Eller kommer den därifrån? Vi måste skynda oss. Vi får gå den här vägen så kan vi kolla om vilket håll de är. Så ser är du där någonstans, lilla minisnubbe? Eller har du blivit en liten minisnubbe som inte ser dig eller? Nu var du tagit vägen? Om ni undrar vad det är som låter i bakgrunden så är det min morsa som dammsuger. Nej, jag dog! Vi får inse att vi dör. Jaha. Så gick det. Så vi, jag säger hejdå och vi får hoppas att vi ses igen om jag gör några flera videor om Fortnite. Hejdå och hoppas ni tyckte det var kul och att det var inget strunt. Jag hoppas att ni tyckte det var väldigt kul. Hejdå, vi ses igen 2020.